I den här uppgiften ska jag bestämma DHDT med hjälp av symbolhanterande miniräknare. Så jag går till CAS-läget och trycker på inmatningsfältet och så skriver jag DER. Så kommer derivera upp och derivera uttryck, variabel. Så skriver jag in det här och T. Parentes T upphöjt till 2. Och sen blir det plus här, 5T. Slut parentes. Och så blir det minus T. Upphöjt till tre. Sådär. Och variabel, det är ju variabel T där. Och så får jag det där jättelånga. Så trycker jag för, för förenkla. Förenkla funktion. Och när jag ska skriva in funktionen så trycker jag bara på raden ovanför. Så dyker den upp. Och så trycker jag enter och svaret blir 10T. Så DH DT är lika med 10T.